Välkommen till en video på min kanal Betyder. Idag så ska vi öppna ett paket. Ja, så jag har redan börjat med ett paket. Och jag har stängt gardinerna. Så vi skulle öppna det här paketet. Det var fel om. Jag gillar att göra sånt där. Glöm inte att tumma upp det här videoklippet om ni gillar det. Bort med våfflor. Hur öppnar man den här grejen? En till tejpbit. Det var därför. Jag hatar tejpbitar. Jag tänker bara öppna den här. Så prenumerera om ni gillar mig också. Fast ni behöver inte. För jag är inte sån här som vill bli kändisar. Jag är sån som vill visa saker. Coolt, man kan tända på dem. Vad tungt. 3 ljus. Vi ska tända den 3:e advent. Wow. Jag tar en liten paus i den här videon. Nu är jag tillbaka. Ni kanske ser att jag har lite smink på mig. Det är inte riktigt skägg. Men jag bryr mig inte. Jag har blod. Jag blaggar. Spladd. Mamma ska hjälpa mig att få i batterier. Så, ja. Och det här är en grej som väljer färger. Jag kommer att regnbåga. Det är nice. Helvete. Det är svårt att öppna den här tejpbit. Så. Den första advent. Den första advent. Boom. Ni kanske ser lite av den. Jag ser nu. Det är... Ja, men jag kanske ser en jätteliten. Hur länge har jag filmat? 3 minuter. Men ni kan inte få se, eller ni kan bara få se när jag öppnat alla 3. Så jag tror videon kan stängas av. Jag filmar faktiskt. Men Ja. Vad ska man säga i videon då? Jag vet inte. Bara att jag öppnar den här grejen. Vad fan var det som smällde? Kolla ni på Göteborg och Jonna. Pranks. Länge sedan jag gör pranks. Jag kanske ska skriva till dem på kommentarerna. Jag kanske inte se mig nu. Oj. Nu ser ni mig jättebra. Mina fans.
Så. Så, det var den sista. Så här ser den ut tillsammans. Ni kommer inte kunna se den nu. Så, och nu ska vi sätta i batterien. 5 minuter har jag filmat i. Det är min högsta video jag har gjort. Eller det vet jag inte. Kanske min video högsta i 6 minuter. Ni kan gå in på min kanal och kolla första videon. Avsnitt 1 står det, fast det är avsnitt 2. Och det första står avsnitt 2. Fast det var lite lockat. Jag trodde att jag hade lagt ut det. Här är alla batterierna i alla fall. Mamma!